Helklagen, de här, så är det självklart väldigt olika hur de är uppbyggda. Mina B-klag i mitt hus som vi var och tittade på idag, de består först av en balk och sen så av en Z-profil. Z-profilen och balken, de är båda 200 mm tjocka, så att min bärande del i den här väggen är 200 mm. På den så hade jag lagt en träskiva eller en planka på 22 mm och under den så kommer jag ha en luftspalt med gles och gips. Ungefär på samma sätt bygger man ett bjälklag i trä. Man har en bärande del och sen så har man under överlager för golv och så vidare. Men för att få det starkt så använder man i golv och bjälklag gärna skivor, för då får man någonting som heter skivverkan. Det gör att hela huset blir styrt. För att ställa in ett bjälklag till exempel mer som det här som man gör när man bygger en trävilla, så kan vi välja på det här. Vi väljer Edit. Vi kan välja att duplicera den och vi kan kalla den bara för bjälklag trä till exempel. Så. I det här, om vi börjar nerifrån här, så har vi först gips. Jag ska inte skriva där. Jag ska skriva ut hur tjock den ska vara. Vet ni hur tjockt det är takgips? Är någon som kommer ihåg det? Är det 13 mm också? Det är det, ja. Vi skriver gips. Gipsskiva. Nästa steg här. Vad blir det då? Här behöver vi inte ha någon skiva under. Utan här kan vi välja gles. Har vi någonting? Har vi läkt då? Läkt? Nej, det har vi inte. Vi kallar det för luftspalt här bara. Det här lagret. För att precis som i fasaden så är det en bräda eller en läkt, en träbit som ligger där. Och som gipset skruvas i. Nästa sak här, det blir våran stomme och det blir ju liggande. Träreglar, horisontella, så heter den, plus isolering. Den kan vara 220 mm kan vi tänka oss. Luftspalten, vad ska vi ha, 28 igen där. Vad har vi ovanpå den här regeln? Jo, här har vi ofta en golvspånskiva. Den är 22 mm. Så. Det här är själva det bärande golvet kan man säga. Så. Men om vi ändå vill ha ett parkettgolv eller någonting ovanpå så får vi lägga till det också. Vi kan ta parkett här och är det någon som kan hjälpa mig att säga hur tjockt det är parkettgolv? 10 mm. Vad sa du igen? Vi säger 10 då som är jämnt bra, va? Så. Och då ser vi att vi har ett golv som är 293 mm av ett bärslag som är här. Vi väljer okej och okej. Och så kan vi se lagren även på det här bärslaget, va? Det vi ser längst ner här är gipsskivan. Den kommer att sitta fast i trä. Det här träet är i form av läkt. Ska vi se här. Vad är de? 28 gånger 70 eller så? Ja. Gles kallar vi dem för då, va? Så. Sådär. Och i taket här, då måste de sitta tätare för att annars kommer gipsskivorna liksom att hänga ner här. Så att här så kommer de att sitta med 300 mm mellan. Så då kommer man sitta ganska tätt här. För att annars så skulle taket hänga ner här. Gips är ju inte så starkt. Så någonting kan vi tänka oss att ett bjälklag är uppbyggt. Reglarna ligger också på oftast på 600 mm avstånd. Ja. Så om vi tänker att de ligger det första här, så ligger nästa och så vidare på 600 mm avstånd. Och avståndet gör att det blir smidigt att skruva fast de här golvspånskivorna, för de är också anpassade för de bredderna. Så är normalt sett ett bjälklag uppbyggt för en